Här har jag nedskrivet en hel radda vittnesbörd. Bara för att ta några, det var en tjej som stod här igår och det var några som bad för henne. Och hon var så glad, hon hade en sån pollenallergi och så kände hon när hon bad för henne. Det bara försvann. Hon var så lycklig. Hon dansade här inför henne. Kom en annan kvinna här precis utgången ingång, jag vet inte. Men här nu i morse och sa att det var min bästa födelsedag igår, sa om hon fyllde 36 eller 37, jag vet inte. Hur som helst, hon vaknade utan smärta. Hon inte gjort på hur länge hon kan minnas. Hon kunde, hade en helt ny rörlighet i sina händer. En man här igår som de bad för i en av grupperna, och han sa att han fick hörseln tillbaka på ena örat. Jag kan inte exakt stå här framme, jag var inte med i bönen där, men om det var så att den var helt borta innan. Men en mycket dramatisk förändring. Han var jätteglad här ute efteråt. Och mycket mer. Vi bara vill lyfta fram de här vittnesbörden som, för att det ger Gud ära. Det skapar hopp och tro hos de som lyssnar. Att Gud kan göra det igen. Och det kommer han göra idag också. Han kommer röra vid många av oss.